Vi ska hinna fråga om fler saker också, tänkte vi. Nu går vi till kvällens snabbfrågor som vi kör på tid. Okej. Okay. Ja, är ditt mål att Sverige ska införa euron? På lång sikt, men inte inom överskott i framtiden. Ja eller nej vill vi gärna ha. Vi glömde säga det. Bör alla medlemsländer ha bindande mål för förnybar energi? Nej. Ska det vara lagligt att fildela för privat bruk? Ja. Bör EU införa ursprungsmärkning på varor från israeliska bosättningar på ockuperade palestinska områden? Nej. Ska EU införa asylvisum för till exempel flyktingar från Syrien? Ja. Bör facket ha rätt att strida för exakt samma villkor för en polsk byggnadsarbetare som för en svensk? När det gäller löner och villkor, men inte när det gäller strejkrätt. Bör EU införa sanktioner mot Rumänien för att få dem att bättre ta hand om sin romska befolkning? Det tycker jag. Har rätt att EU fick Nobels fredspris? Ja. Ska varje medlemsland själv få besluta om införselregler av alkohol? Jag tror på den fria, öppna fria rörligheten, så nej. Ska EU kunna stoppa den svenska vargjakten? Ja. Ja. Det var raka beskeden då. Det måste jag säga. Ja.